Tak, boxy. Team Deagle. Det finns ju den här PUBG Weapon Spawn Map. Men då, diggen ligger överallt. Ja, jag tänkte om det fanns någon. Kör en charker då. Yes. Oj. Får nästan hoppa vid shooting range och ta bil. Den där grejen när du köpte portugisen där, ska du sätta den här arkadkabinettet eller ska du ha... Nej... Ness skulle göra det med sin. Men jag bara kopplar den via HDMI till TV. Okay. Än så länge i alla fall. Vad är det här? Det var ingenting. En motorcykel har jag här. Ja, en bugg här alltså. Ja. Har du rasslig ping på den? Det står den, men det var dåligt. Nu när du säger ja, du rasslig ping, den verkar ju laga sönder. Ja, visst är den. Flik. Trevligt här. Ja, med den här pingen så kommer det inte gå att spela, så det spelar nog ingen roll. Det... Se om det what the fuck? Det här är en av de värsta någonsin. Se om den lugnar sig eller om den ska hålla på så här. Ja, den blandar den. Släppt efter ett tag. Jo, i början när loten ska spåna då. Men det där var ju... Hugg till. Ja. Den är inte släppt än i alla fall. SQS. Sa du? Hur lång är SQS?
Vänta. Jag har en mini. Den är ju lika... Ja, den känns ju Karl lika. Ja. SKS:en känns ju lika dålig som... SLR. Ja, SLR, mini. Alla de där är ju kass. Man måste ju träffa så jävla många gånger för att få ner. Nu slänger jag en barrel här bara för att jag skadar med SMG. Det är lite dumt. Jag tror att det var någon som låg och hoppade kärk. Jag vet inte, jag såg. Never know. Har du tagit hangaren? Ja, hangaren, det är den jag tagit. Sen åker jag upp hit. Ja, letar du något så här skilt? Tack, Stock. Har kompor, trevligt. Jag ska ju göra SMG-skada. Det är samma här. Jag kör en bis. Ja, bison är det inte än. Okej. M24. Slänga logga av. Jag kör med min brev. Med lite mer 9 mil till bison hade väl varit kanon. En digel tar åt helvete. Så pass. Du kom inte. Har du gjort den där? Du har redan dödat någon. Ja, det har du gjort. Nej, nej, du. Så är det. Nej. Har ju inte hittat någon. Soppa i hojen. Mm-hmm. Ja. Precis tankat upp den. Titta, 9 mil. Oh, en vektor. Nej, ingen vektor nu. 4x är något du behöver. Nej. Och...
Alexander Dahl, men... Nej. Kom, SMG. Har, jag behöver... Nej. En komp till min... Det är den. Lite mer 9 mil hade ju varit... Ja, ah, jätte. Nu ligger det jättemycket här inne. Okej. Kan inte ta upp. Nej, ska vi göra sådär, sådär. Ska vi kolla vad som ligger där. Mycket 5, 5, 6. Men det körde inte du. M4. Oh, ja, M4. Ja. Nej, jag har... Vad hostar jag? Varför kan du inte equippa stekpannan? Hur mycket first aid har du då? Jag har 3. Då måste... Sat. S och S, allting. Hur fan gjorde jag bågen då? Tror jag lämnar den här. Vet du vad mössens motorcyklar heter? Låt höra. Ostbåge. Ja. Oj. Jävlar. 16 lär sig prata med Google Home-assistenten. Var intressant att lyssna på. Var det därifrån han fick ostbågeskämtet? Yes. Jag tänkte så här, det kändes... Det var, inte det var många så här... Det var inte Mattias. Hur låter en fis? Ja, oh, oj. Men du. Nej, vad det går. Ja, jag väljer att citera machine. Skills. Mitt fel. Ja, oh, det är oss. Det är bäst när det var ditt fel att när vi började skjuta. Bössarna körde fast. Bilvänster. Se om vi kan. Har du något du kan spraya med dem? Spraya inte, dem från, inte från... Okej, vi följer efter honom och ser dem. Nej, nu stannar han. Han stannar. Ja, jävlar. Han vidare. Han åkte vidare. Han åker bakom oss. Vänta vänster. Ska vi åka förbi han då? Han kommer ju här nu. Nej. Det här blir kanske inte. Men att jag inte fick. Nej. Jag stämde ju mag. Satt ju folk i... Satt ju folk i han... brohusen också och sköt på oss. Ja, det var... Han hoppade ur bilen. Efter jag var... Jaha. Ja, rätt. Nu blir det en kälta. Säkert.
Ja, för fan. Ingen på kälter. Mansion är många på. Inte ens någon på prison tror jag. Ligger en SKS nere. Fick någon sprayvapen? Nej, det har jag inte. Åh, fick en M4 nu. Ja, half-grip till dem. Gärna. Så jag ska helst ha en SMG. Ja, som en hjälm kanske. Skitsamma, det finns ju på shelter. Ja. Jag borde gå och hämta. Oj. Ja, vi är i cirkeln. Vi har motorcykeln nu. Vi tar motorcykeln och kör igenom kält. Det vore lite kaxigt att hoppa ur kälten. Man får in. I en maskin. I en trestång. Första planen. Ja, det tror jag. Det är klart att där vi är i cirkeln. Jag backar upp motorcykeln och tar den. Helvete vad sagt då. Det här planet då. Vad drog du? 2,50. Lycka till. Tack. Allt för quest. Ska du loota crates? Ja.
så länge jag lever. Behöver i och för sig bara pilla på grejerna för att... Skjut mig inte. Ditt jävla... Här går det. Pink. Fick du det? MK14 och gill. Jävlar. Jag tänkte måste ha ingen sikte. Måste ner i kältet igen och hämta ett. Du har väl inte lota hela kältet? Nej, jag har vinkat. Trevast här. Ja, jag tog precis en crate. Så det är ja, just det. Det är sikte. Sikte. Extended AR. Räcket 6-6. Det tror jag. Egentligen vill jag dubbla MK14, en för närstrid och en för lite range. Tre rygg här om du ska ha. Bula till MK. Ja. Släpp siktet då. Skulle haft ett AR-mag extended eller SR till den, men det... Jag har inte hittat någon till mig själv än. Nej. Jag har ett quick på den nu. Vi får se. Jag kör den på full auto. Och så får jag tappa. Men nu måste jag ut och kriga innan det kommer folk, eller hur? Nu ska du ha AR-komp till MK14. Det är roligare än på Nest Quest. Vart en flash här där över. Yes. Här är en bil. Ja, ska vi gå mot prison?
Ja, någon borde väl. Lipovka borde väl gå upp. Det sköts ju där i kring, va? Visst gjorde du det? Var inte det en mansion? För där landar ju två Var det skott. så det var, kanske? Ja, men som du säger, Lipovka. Mansion Då kanske kanske. gick till prison efteråt. Vi får se. Ska ta en till crate. Du kanske vill ha en? Ja, jag har ingen uppdroppar. Vad sa du? Kommer en bil också eller? Nej, jag Uppdrag, du behöver kanske ingen får crate. bra gear. Ja. Sent Han att säga på. åkte västerut. Ny cirkel. Ja, frågan är om vi ska låta. Jag behöver ingenting direkt. Jag vill ha extended mags, eller ett. Så ska jag ha komp till bil. Där vi kommer ifrån. Eller? Jag måste... ingenting. Antingen åkte den superlångt borta och åkte förbi. Eller så drog han, stängde han av motorn upp på väg hit. Rakt västerut hörde jag den. Men det kan vara... han har inte sagt förbi. Ska vara helt... Nu kan det vara hört i syn också, men nog fan hörde jag. Quick draw. Tre extra här på botten. Ja, ska vi då? Vi ska dit. Ska vi köra suppressor eller... komp på MK'n. Komp tror jag om du ska bursta med den också så. Ja, ska. Finns ett extra 6-6 här. Ja, alltså. Ta fyra gånger sen. Äntligen extenden. Jag har en... DMR suppressor till dig. Ja, vad bra. Ja. Jag satte den på min buss, så... Vad fan, tar den med platsen? Skitsamma, jag har strax båda. Just det.
Tamam. Kar. Slänger min SKS. Extended Mag S. Vad heter SR? Ja, det kan jag ta, för då kan jag... Fyra gångers. Har ju nästan hellre ett 4 på... Här får du en DMR-suppressor. Och så är jag sådär, och så är jag sådär, och så slänger jag den. Tar med ett 4x. Nej, nu vart det fel. Så, och så är jag kikpad också, men då så. Vart det 2x och 4x. Det här är ju kaos. Sådär då. Ska vi ta och gå till bilen eller ska vi... Ja, vi har hurdekarna. Och vi får ju en ny cirkel nu. Ja. Vad är mitten här? Det är de där två husen som är ljuslösa. Och där uppe är det också skithett och... Vart? Där du, här uppe på kullen där Ja. vi dog igår. Om man går runt den, går Om du... runt och köttar, aldrig går in i husen. Vad tror du då? Ja, det kan... Om det inte redan står ett gäng där. Titta, det är en där. Trade där och så är det folk. Ja. Ja, du. Verkar vara folk där. Jo, det är folk där. En bit mot det folk. Stanna här, stanna här, stanna här, stanna här. Vi måste in i den här gropen. Där är de. Backa tillbaks, de måste... Åh jävlar, de träffar på en gång. Ja, jag säger det. Det är... Gå runt kullen. Min smoke. Jag tror det är folk i husen. Men... Det är självklart. Ryggen. Det är därför vi ska runt här. Nu kommer en bil. Här uppe. Och oj, där. Såg han inte. Förbannat. Och så stannade jag för att leta smokes i mouse wheel. Hade ingen smoke här. Ja, kanske blev lite väl hett. Ja, jag tror vi var för sen till. Men var det de som pushade på eller var det några Nej, andra som nej, kom det var då? ju ett annat team. Det var ett annat team. De satt väl där uppe först, sen kom den där bilen och körde förbi och så började det andra teamet som var i husen och skjuta mot bilen, skulle jag tro. Sen vart det bara kaos. Så kom vi och blandade oss i också. Ja, jag måste SMG i alla fall. Samma här, just tre first aid, så jag använde inget. Fan vilken fin gear han fick av mig då. Nej. Fast de där husmongorna sköt som säkert.
så, nu har vi folk på shelter. Två squads. Vi har en kille med oss. Två med oss, två snubbar med oss. Nu gäller det att komma in först i huset, få upp vapnet. En av dem vek av. En kommer gå in på östra sidan, rakt framför dig. Och jag har en M24, jag kan inte... Fan, det var inte... Du har tagit tag i. Ja, en har jag tagit nu. Den andra som väckte av vet jag inte. Ja, han gick ju mot hus. Eller så han sprungit tillbaka mot oss. Och... Ska hända så vidare. Det ligger en M24. Nej, det gör det inte. Det ligger en mini. Vill du ha M24 då? Jo, jag tror det kommer någon. Ja, han kommer. Jag behöver 762. Vart är han då? Söderut? Jag hörde han utanför. Ja, jag går ut och kollar. För det här är ju... Ja, jag ser ingen i alla fall. Ja. Kanske var det jag hörde. Ska du ha M24? Ja. Ligger här. Det ligger 30 bulor på den också. Yes. Nu kommer hans kompis. Det är han som åker med den där. Vart klar den? Här borta. Fortsätt. Ja. Slänger jag så lär den. Nej, jag har mini och AK. Inget sikte. Vad? Nej, vi tar för lång tid på oss. Jag vet inte vad vi pysslar med. Nu pushar vi i shelter. Jag skiter i den ensamma jävla... Så bra. Han är ju fullt ös där uppe. Ta höger sin. Ja. Kontakt. Han drog ju till husen, så han kommer ju skjuta ifrån husen. Antagligen. Någon ska säga. Hör de inte, ser de inte. Jag hör en. En under mig. Kommer nog komma ut. Han är nedanför mig. Ja, de är under mig. Kommer upp nu. Ja, ta det lugnt. Han sprang iväg. Eller vänta. Nej, han kommer. Han kommer nu. Ser du meningen? Han kommer nu ut. Ja. Jag ser mynningen. Jag tror inte han. Vart dödar du hans kompis? Tog han. Låt mig skjuta av med pistol. Så. Fan, han hade bara 762 på den här sidan. Eller 556. Då blev man knockad. Jag kommer från vilket håll som helst. Springer du omkring med ett hjälm? Mm. Ja, jag tyckte det låg ett par stycken, två år. Tänkte
Nu lotar jag så täcker det. Har du annan 7, 6 och 2? Ja, jättemycket. Bra, jag har bara 17 skott. Två hjälmar också. Men nu kan du ta. Jag kollar neråt. Ja. Jag hörde ingen mer. Det kan vara så att den sista, det är han som hoppade på. Han borde ju komma ut där. Han som hoppade på husen. Fan vad du som ska. Behöver du cheekpad? Nej, cheekpad har jag. Okej. Ja, vi går ner och tittar på husen. Han börjar komma där. Han börjar smyga upp på oss här liksom. Dörrarna är stängda inne där. Asså, är de stängd inne, då har han ju inte gått dit. Då gick han ju någon annanstans. Kanske. Nej, den är öppen. Ja. Frågan är då. Har han gått där vi droppade, där vi landade, gått dit? Eller sitter han bara här och... Nu skjuter någon åt mig. Prison. Ryggen. Typ. Prison. Okay, prison. Prisonhållet. Öst, sydöst. Han har bra läge på mig. Ska se om jag kan. Ja, då kommer det. De kommer upp och de pushar shelter. Jävlar, han träffade. Vad i hela... Var en smoke? Ja, för länge sedan. Ja, det var en smoke väg till mig. Ja. Sen måste få någonting. Låt han skjuta igenom röken och så. Så, nu springer jag. Ser ingen. Ganska långt. Ja, de är inte extremt långt bort. Det är inget sånt. Men de är ju vid shelter. De har inte nått shelter än. Okej. Okay. Ja, du ser ju gul. Ja, kolla gul marker så. Okej. Okay. Jag tror de börjar flanka också så att... Var det du? Va? Som hade sannat utgång fönster. Nej, det var väl du? Nej. Nej, då är det någon här. Jag hade en granat i det där huset. Nej, han sprang, vet du. Borta vid... Han är en utanför oss, utanför vid muren, söder. Precis här, jag försökte ta honom. Det var inte murkillen, det var någon annan. Tog han, skjuter av. Nu kommer det. Buggy. Ja. Det är en till där. Och det kommer en buggy också med ett helskåd. Ja. Måste medda. Har ingen hjälm kvar. De pushar oss. Ja, de pushar styggt. De är en på höger, en på vänster. Jävlar. Där är du, helvete. Jag ska ha hjälm. Så. Nej. Han är utanför. Fan. Jo, han är... De har ju en kille som täcker. Han kastar ingen annan. Skit i mig. Ja, det går nog resten. Du. Jag såg huvudet precis nu. Ja, ja. Vi fuckade upp några. Ja. Jag fick 3 kills i alla fall. Så jag tog. Du har 2 solo som går. Mycket intressant.
fönstret var ju bäst. För jag var 100 på att det var du som gick in i huset. Bara... Jävla klant. Se. Ingen SMG damage än. Get a kill with an R45. Ja, den har jag också. Ja, då är det SMG kvar. Oh, ska låta ett item. Ett item från någon jag döda. Och tre items från ett care package. Mm. Och så skjuta en till flare. Ja. Vred man fram eller bak klockan? Man ställde tillbaks möblerna på hösten och ställde fram dem på våren. Men, vadå, vintermöblerna tar man fram nu? Jag förstår inte den där. Nej. Och så tar man in... Du ställde fram klockan en timme. Men, sju blir... Är det så? När ställer man tillbaka? Jag vet inte, det är för frågan. Jag vet bara att... Jag vet att det har skett en förändring. Jag vet inte om att när klockan var... Ställ tillbaka klockan så. Sju blir sex. Det här med tid och klocka, det är ingenting för mig. Får jag sova en timme längre eller blir jag om en timme? Får sova längre. Yes. Så borde det vara ställda. Vintertid så får du sova längre, sommartid får du sova kortare. Det andra ja, björnarna går i det och sover längre. Ja, björnarna skiter jag i. Jag behöver sova längre på vintern. Mm. Det är liksom... Då har jag något att relatera till. Jag har inga jävla utemöbler. Ja, egentligen har jag det. Det här vinterdäck. Mm. Ta fram vinterdäck. Ja. Men då är det sommardäcken som jag lägger tillbaka. Då ställer du tillbaka. Det blir alltid att du tar fram något och du stoppar undan något. Du kanske kan göra en sommartid och vintertid punkt nu. Mm, som ett finns. Ja, det kanske är. Är det två spots på shelter? Fy fan mycket loot. Två väst finns om du inte har. En tre. Det landar nog jävla utanför. Ja. Fan, jag skulle ha skjutit med pistolen. Bil. Komma hit. Vänta, han stannar mellan oss och shelter, låter det som. Ja, någon, om inte någon sköt ihjäl karl. Det är en kille utanför där, här. Ta bilen han håller på och åker iväg. Någon träffade han. Det var inte jag, va? Jag tror någon sköt av han. Det måste vara någon från shelter. Okay. Någon fick ut han. En DP med Dreadnought. Mm. Jag vet inte om snubben dog. Eller om han ligger och kryper omkring där nedanför shelter. Men någon taggade honom så... Det är jättedumt av mig att gå hit, men... Jag tror han dog. Buske. Nu blir jag skjuten i ryggen om jag vänder, men jag måste låta lite mer. Alltså vilket jävla kaos.
Jag ska bära. Här går husen. Risky business. Ja, den kill. Går de inte sen. Ja. SMG, SMG, ta upp för satan och inte stå still, för då får man smisk. Jag har haft 8 gånger som du behöver. Du har inget att sätta dig på. Med DP ändå ska jag hellre, tror jag ska ha 3x. Ja, den är bra på allt. Vi har en bil här. Känner jag. Vi ska alltså, åh, kommer ner folk från shelter, stå och titta mot mig, backen nedanför, du ser min mark, ta ut dem, skjut den jäveln, han står och tittar mot mig. Ja. Öppet vid ett träd, alltså hyfsat. Ja, han springer nu, han springer nu. Mot dig eller? Nej, mot dig. Jesus, jaha. Okej. Okay. Han är där. Ja. Jag taggade en gång. Knockan, men någon skjuter mig uppifrån. Han är knockad. Men det är någon vänster. Sen kom det en biljävel också såklart. Till dig? Nej, inte till mig, men uppe vid shelter. Okay. Skjut av utifrån. Utelobben. Ja, någon har ju ögon på mig i alla fall. Uppe från shelter. Yes. Ska jag hämta dig med bilen? Det är farligt som fan. Jag har ingen smoke, vad är detta? Jag bara kunde se karjäveln. Jag springer. Ah, fuck me. Samma jävla M24 uppe på shelter. Oh, han träffar. Missa ändå din jävla. Lägg dig ner. Akta, kom inte hit. Han har dragit 3 träffar på mig, tror jag. Den jävla bössan. Men nu kommer de här. Nu kommer det folk. Inte till oss, men till shelter. Och så kommer han till oss. Det är kaos. Men bil till oss. Kaos. Det är nu vi ska joina. Jag har ingen sikte. Nu går jag tillbaka så. Nu är det ju farligt. Har du lootat allting här? Jag har inte lootat ett. Jag ser dem inte. Oh, men dra åt. Fan också. Det är krig, men det gick inte. Det går inte. Någon har tittat på oss. Fast det är folk emellan oss. Ta bil. Vi tar bil. Ja, jag såg han. Han är. De krigar. Jo, men det spelar ingen roll för en kille satt och tittar på oss. Vad har du bilen där? Let's go. Har du någon meds? Ja, first aid. Bandage. Bandage, tack. Mm. Takta huvudet där. Ja, för painkillen på. Tack. Poppa den och så. Skiter vi i dem där. Du kan. Är du med? Mm. Go.
Jävla skräplot man har. Ja. 1,5 mag i brillen och 1 mag i hennes 4. Inte blir några stora utsvävningar. Nej. Vad kör vi på då? In i mitten av den här cirkeln? Ja. Åkte kurvan annars, men den är så långt. Ja. Kan köra sönder dem på den här kartan, men inte på mer än man. Det var en surprise faktiskt. Hoppas jag zappar den. Ingen kamp. Det är det jag vill. Så kommer vi på slutcirkeln. Ja, det är vi som kommer då. Karma. Markoverlåt. Jag tror det. Det är perfekt. Det finns 3x. Två västar. Ska vi se. Två väst. Sa du så? Ja, det sa jag. Jag får slänga den här pumpen. Jag har ingen ammo till den. Torx. Det fanns lite ammo tror jag till pumpen någonstans. Nej, jag har ändå bytt. Ja, 6x. Till dig om du vill ha. Jag har inget att sätta. Okej. Kan jag ta med den? Jaha, det gör jag. Jag vet inte vad jag ska köra för vapen. Jag har en SMG-komp över. Ta lumpen och sen kör du ammo. Jag har en skar med gott om ammo. Det får... Titta där.
Ja, mini 14. Ja. 8x. Oh, här ligger en vektor. Ja, vi har inget kit till den. Eller... Det har jag visst. Vi gör så här. Vilket jävla bänglande nu alltså. Extended AR finns här på mig. Ja. Jag visste inte att man kan hoppa från tre stacken och över på det här huset. Ja. Nej, det visste faktiskt inte jag. Då kör jag start eller för... Nej. Jag letar extended SMG. Komp har jag. Letar till 3x här, men det kanske var handen. Nej, det vill jag. Det ligger här uppe. Yes, extended quick draw. Ska du ta det till SMG? Jo, exakt vad jag ska. Då ska jag bara hämta med ammo. Och så ska jag ha kompa. Sen så, ja, taxdock hade ju varit kul, men vad fan, man kan inte få allt. Det såg jag någonstans, vad fan. Asså? Fan, eller vad det var förra runden. Vad fan slängde jag 9 mil? Slängde inte jag det? Fan, jag har 9 mil här. Kör du vektorn? Ja. Men jag tyckte jag gick, eller slängde det garderoben här nere. Ja, det var nog så, ja. Ja, det var kompen i alla fall. Som jag redan hade. Här. Så. Jag har 30 också. Här har du 21 bandage. Ja, ja. 66. 66 är kanske man tar istället för 8. Ja. Ett medkit, 15 bandage. Och så en pain och en energy. Fas 2. Ja, cirkeln har börjat röra på sig. Bensin finns som vi... Vi tankar bilen. Ska vi åka någonstans? Nej, det vet jag inte. Kanske. Jag tankar så åker vi. Slipper vi ta någon skada. Här uppe lär det bli fight. Ja, det är krigas ledande och så. Oj, då sköt de en flär precis till höger om oss. Så. Nu ska vi ta dem. Alltså en liten kakel. Nu, fy fan, ska vi kötta. Vi bara köra. Jag ser en hel skåd. Håll på lotar. Lotar, de krigar inte. Inte den här killen. Nej. Ja, jag försöker få annan vinkel. Ja. Han sprang iväg långt. Ny cirkel, fan. Ja, det var du. Hur långt bort är han då, om du kan... Ja, det var... Hugga här, någon har smoke och... Gå fram och... Nu tar han upp han. Ja, tack. Mina granater på dem. Nej, fy fan vad illa! Kom då, de på spåret. Satan, nej, jag sköt dem i smoken. Okej. Okay. Jag trodde vi pratade om samma. Trodde vi krigade med två. Nej, ja, det gjorde vi inte alls. Eftersom, nej, du sa att de tog upp han och så låg den smoke där. Då tänkte jag att det var dem. Ja, han stod där vid ridgen. Där, vänster för helvete. Alltså han var 2 centimeter vänster om där du siktade. Där. Någonstans var han. Nu. Ja, då. Ja,
där har du en knocka. Lite stressad. Ja, det var han jag sköt först. Då kommer det att stroppa. Ja, 30 sekunder så kommer... Uff, vilket jävla träff! Oj. Nu är det din dropp. Spring mot droppen. Du har två till från ett annat till. Precis, de där. Det är den där som tog mig. Men sköt de ens mot dig? Gjorde de det? Ja, det gjorde de. Okej. Det är ju värsta som kan hända. Fan. Se om du får han då. Nej. Han kommer att dö, va? Ja, cirkeln borde ju äta upp dem. Nej, det gör inte heller. Eller jag ser ju inte han som är... Ska se. Nej, han får... Vi ska se hur långt han kommer. Så blir han lockad. Antagligen. Han meddar... Han har kört medkit också, den jäveln. Jävla otur. Ja, fan att vi pratar... Att vi pratar om två olika. Det var fan vad surt. Mm. I och för sig, alltså, jag missade ju med vektorn också. Hade jag träffat honom inte var det problem. Skott. Jag tror jag rollar om den här 3 som jag killar. Du, jag känner samma sak. Use first aid, där har vi. Loot level 2 backpack. Ja. Det är lite enkelt. Fail. Slipper man. Plockar man sig jävla SMGs. Det är en del som har challenge t-shirt på sig. Mm. Varför? Bees and Beagles såg jag väl. Det är bara det. Men några hade tänkt till också. De har t-shirt på sig. Men sen har de ju en jacka eller något över. Som inte syns så supertydligt. Ja, det kanske man ska haft. Kan man byta t-shirt med varandra med jag? Som du har bison så. Ja. Säkert inte. Eller, ja du. Där men, behöver jag göra ett experiment tror jag. Det är ett experiment. Det borde funka om den bara kollar. Har du bison t-shirt på dig? Ja. Ja precis, den kollar om inte är det din. Nej men precis, jag menar det borde inte vara någon... Och det finns ju en skillnad, för det står ju vems, alltså det står ju ditt helst-tisch om man tar upp den. Mm. Men det borde inte spela någon roll att du måste ha just din. Kan man tycka. Experiment krävs. Ring till maskin. Kalla in. Här måste man sedan dra, eller ska man springa sist? Dras ingenting här. Jaha, det är nästan... Nästan fram. Jag tror att du kan glida sista biten. Alltså bara jucka lite. Så. Ja, jag ser ingen som går shelter. Ingen går med oss. Många är jäsna.
Alltså, jag ser en fallskärm. Nej, nu var ingen. Okej, okay, där var den. Ja. Min lite. Ska du ha den? Jag vet inte, jag har en SKS med 8x. Fan, det här är bästa lotställe vi någonsin har haft. Alltså du, fanns det en mini? Mm. Minin med komp. 3x har jag för mig. Oh, du, SLR kanske med 8x och komp. Du kan få ett 2x. Ja. Kan jag ta här en SKS till, men det skiter. Skiter. Jag tycker den är lite trög på något vis. Vilken då? SKS? Ja, jag vet inte. En till min. Jag vet inte om jag ska köra SKS eller mini. SLR eller mini. Jag har ingen hjälp. SLR tycker jag låter kul i alla fall. Det är det jag gillar med SKS. Bra ljud. Tungt. Mm, den skulle gå lite fortare. Skott. Det är en 2-hjälm här. Yes, fan vad grymt. Har vi fått cirkeln igen? Nej, men vi har bugg. Fy fan. Team alla till oss. Loot 1 backpack level 2. Kan jag få den någon gång då? Jag kom in så började jag skjuta på. Jaha, ja. Task. När man tror att man har all god loot själv. Ja, det är elakt. Till om du hittar en UC-stock. Yes. Jag har en suppressor till SMG. Ja. Fan vad jag missade med vektorn förra rundan. De skulle ju ha varit... Ja. Det var riktigt hemskt. Jag tyckte det var lite onödigt många skott i huvudet på den här killen. Ja, fast det var ju fint. Du behöver ingen 556. Nej, jag har. Jag behöver sikte och... Du kan få håll och 2x av mig. Ja, det har jag. Jag vill ha en bättre zoom till min. Jag hittar en stock till Uzing. Extended AR vill du ha? Nej. Jag har två tackstock sen. Vad vill du ha? Det var UC-stock jag var ute efter, men jag hittade precis. Så du kan slänga. Sen kan du få ett... Du får välja 4 eller 8x. Spelar ingen roll. Till SLR här. Ja, vart är du? Ja, jag springer ut och kommer ner till SLR, inte jag nog heller. Ja. Kapow.
Här tror jag den ligger. Ta 8x är det och 24. Ja. Ja. Ska vi ta... Jag hade någon bil, va? Vad fan ställer den? Om vi fortsätter hitåt så tror jag den står här. Fanns det mer 762 någonstans? Du kan väl få mig, jag har 220. Ja, 30 inte. Då har du 100. Där. Så, mycket. Ja, lootan, backpack är klar. Ska du ha 9 mil, eller hade du? Nej, jag har 300 nästan. Det får räcka. Nej, det ligger en jävla lootlåda här under. Så man typ började loota istället för att sätta sig i bilen. Så boll. Ja. Skjuta på Gatka. Vad då? Jag vet inte, rakt västerut. Kan man, jag såg fel, men jag siktade in och så såg jag typ en fallskärm. Ja. Ja, det lär ju vara folk på den så. Ja. Det är allt. Usch. Echo Drive. Stänga av motorn i nedförsbacke och så hoppas på att vägen är rak så man inte, så inte rattlåset kickar in. Det var ju någon flashbackare som påstod så att han gjorde det. För att spara så på. Jaha, alltså, han stängt av ljudet. Han är bakom oss. Han kör in här så kan han inte. Plan. Jag ser folk från Gatka här, så här. Jag behöver mer boost sen. Olotat va? Sniperman fanns där. Och boost hittade jag inte en enda. Men vars? Ja, det var faset. Ja, det var vi som var tidigare. Ja, cirkeln också. Okej. Vad har jag då? Gå igenom lite missions.
Lota, care package, tre items till. Och så ska jag ha en R45. Ja, den har jag också på progress eller vad. Ja, ja. Ja, ska man hitta en sån? Hus nedanför oss kanske. Vad är det här? Kattlucka. Kattlucka. Det vet jag. Oh. Behövde du boosts? Ja. Har du inga alls? Nej, nu har jag 2-1. Gattkörka tom. Mm. Det kommer inte vara tomt länge till, skulle jag tro. Ska vi dra dit nu på en gång? Lite för sent. Jag tänker att vi ska kanske gå till gul. Nu ska jag uncrate. Jag kommer rakt emot oss. Jag kanske inte ska stänga dörren igen. På det, men... För vi har en bil. Visst hade vi den har släppt. Den har släppt. Se om den dubbeldroppar. Det är jävligt sällan jag gör det i den här fasen, va? Ja. Jag tror att det finns en chans. Men det är också att det blir större och större chans ju senare fas där. Känns det som. Ja, precis. Det borde ju vara något sånt. För när det är slutcirkeln så... Ja, norrut lät det för mig. Norrut? Jag tyckte det lät nordöst. Okej. Okay. Ja, ah, okej, okay, de är uppe i kurvhusen va? Ja, vi går dit då. Se vad vi kan ställa till med. En boost. Sagt vad jag gör också. Bägge går supersakt. Ja, men vadå? Måste det vara... Klarsynt. Precis. Fan är han, nej. Undrar om masthålet är bra att skjuta ifrån. Eller för långt kanske. Ja, här borde du se dem va. Ja, de springer som myror i det där compoundet på röd. Jag vet inte om det de krigar mot varandra inne. Eller om... Eller om det är en squad som sprang in i dem. Ja, det är ju smakat där ute för fan vänster. Om det här compoundet. Det står en kille uppe i skogen där han lotar någon. Vänster om smoken. Jag vet inte om du ser smoken. Ja, jag såg den nyss. Smoken är vänster om huset. Nu försvann smoken. Ser inte killen som lotar. Nej. Nej, vi får se. Det här kanske varit dumt nu. Jag pushar fram och... Jag har bara en liten hötappa här på stor. Ja, det är ju sådana här lägen jag ska sluta pusha. Ja, stanna är... kvar där. Så. Precis, antingen bara stanna kvar eller försöka falla tillbaks. Det är alldeles för farligt. Ja, när man rotar det där huset nu. Men fan, jävla buske. Här uppe stod... Det där huset hade öppnat en dörr som inte var öppen just. Ja. Mm, och han sprang ut därifrån. Eller in. Ja, han är på övervåning.
fan, hade inte du en SMG-suppressor till mig? Förra då. De borde ju gå mot kattkassan. Kolla, ja, vi har cirkeln. Mitt hus är precis innanför. Du kommer ju få hela hospitalet i ryggen. Ja. Han är, han står, ja, jag har skott på honom. Sjutton. Pingen sitter typ från dig, så har du pingen. Ja, han står på balkongen och kikar på Gatka. Okej. Okay. Helt still. Ja, ja. Ja, det kan han väl. Ja. Han har en car. Han står still. Pang. Jag skulle ha träffat. Pang. Mm. Han kanske är själv då. Jag såg minst två i husen, plus han som stod och lotade. Okej. Okay. Och de jag såg i husen var i varsina hus. Nu sköt han mot Katka. Ja. Det som du säger, Jorgo och Hospi kommer komma in i röven på mig. Nu skjuter dem. Katka på dem, suppressat. Då kan jag... Ja, han står på taket på huset här borta. Ja. Då springer han in. Jag ska vänta på att... Jag måste vänta på att den här cirkeln sluter sig. Tror jag ligger kvar här. Var krig... Är det dem? Ja, det är inte jag i alla fall. Gud vad många... Nu blev han taggad av suppressade. Ja. Men suppressade verkar vara närmare mig på något vis här. Okej. Okay. Kanske det lät det, men jag har ju sett en kille här. Vart kommer droppen? Du borde se den, tänker jag. Kommer en bil. Och folk är fitta. Folk uppe vid antennen. Jag ser den. Jag kommer gå loss. Fan, han har lagt sig eller något. Jag skjuter mot den. Han är taggad. Han ser fortfarande ut och pushar mot dig. Jag skjuter en vid antennen. Jag springer ut här. Jag drar här från. Okej, jag tänkte jag skulle... Nej. Nej, jävla kuk. Nu är han här borta. Ja, du... Här, på röd. Ja, jag han fick... flankar jättestor. Ja, jag fick en eller två träffar på honom, men det... Ja, jag går ut och... Eller ska jag gå upp och ta de här istället? Ta dem upp, han är ju på gul istället. Ja. De andra kommer ju bara skjuta när du springer på. Mm. De har ju gått röd hus nu, ska jag tro. Men du, här gick det fort. Skulle jag skjuta på killen på gul när de höll på att kriga med Gatka, för att de inte fattar vart det skottet kommer. Nej, nej. Där har han slått. De lotar mig. Ja. Där står buggen. Det kan ju vandra här bara. Han är i fönstret. Han var för bil. Han får vara riktigt jävla fönster han vill. Så, ha så kul fakta, Arch. No car for you.
Nu har folk till vänster. Och det är kul om de inte fattar att jag har fuckat deras bilar så att de går ut. Så ja. Träff. Kan han ha. Borde du springa in i någon snart? Borde ju vara någon där nere. De här, det här teamet borde komma i min höger. Tror de ska ta bilen? Jag får gå fram och köra de här. Han står där. Nej, det var en tunnel. Jag tyckte också att det stod. Fas 4 nu alltså. Det går. No worries. Vart är de då? De måste ju stå här rakt fram. Klockan 11 där. Jag kan inte klockan. Där. Stanna då. Stanna. Aha. Nej. En till. Strax syd. Då är jag död ju. På kullen typ. Ja, jag tog mig fan. Se mig inte. Det är bra cirkeln då. Kan krypa in. Aj. Så bra med den. Stenhållkopp. Han kanske skiter. Nej, men han har sett att jag var här någonstans. Oj, han kom. Han är typ framför mig. SMG-kill. Men jag har ju mina dudes. Mina kompisar framför. Några lyckas, några dör. Några dör. Det är så han sjunger. Jag vet inte hur han får ihop det. Har du bra med meds? 9 bandage. Jag vet inte. Kolla han är killen du sköt. Du är inne i cirkeln här. Kommer den höger? Hur mycket höger? Mer? Ja, jag tror. Här. Lite mer här. Jag tyckte just det. Vad fan snackar du för skit? Men hela det teamet är ju där någonstans. Det är snabbt. De kanske bara ligger. Vad är det där? Träd. Ja, de borde ju bara ligga ner. Två kills bara. Jag kände mig helt. Oh, det här vill man ju vara med på. Oh, bil. Fordon rakt sydväst. Ska jag gå vänster då? Mindre folk. Det verkar vara kullen de sitter på. Husen då. Tänk om jag kommer ner härifrån. Som inte den där ser mig. Var den till vänster då? En hus alltså. Nog är det pips här inne, det är... Oh,
folk där inne. Åh, fuck. Nej, där ska inte du stå. Lägg dig bara. Jag bara slänger mig här. Ja. Plask. Ska jag ta SMG eller? SMG. Nej. Det är sådär va? Han kommer komma ut här. Höger eller vänster? Okej. Där kom han. Han tar stenen. Vem sköt mot mig? Jag sköt på han som sprang, tror jag. Aha. Fuck me. Kolla ridgen där. I träd. Smaljade tidningar. Där kom den. Man undrar, så här, vart var han? Ja. Ja, ridgen, ja. Precis dit jag tittade. Ja, det är tre mot en. Nu kom vi tre här då. Han kommer ju att komma härifrån vänster. Han, den här snubben borde ju... Ja, de där stenarna är väl bästa bettet, va? Eller så kryper han. Mm. Kanske ridgen framför. Svår del är det. Mm. Måste okynnes köra first aids. Fem stycken till. Bra fejkad eldstrid. Killen skjuter två skott. Ingen skjuter tillbaks. Ja, han bör ligga där. Nej, då sitter han i någon bunker. Oj. Det är lite dumt av de här grabbarna att inte vara innanför cirkeln. Fast lite coolt också. Nu är han död. Ska de skjuta kvar? Han är död i cirkeln, va? Han har knockat en. Han har... Nej, han har knockat en. Ja, jag fick tre kills. Mm. Jag fick låtsas kills. Då var så. Jag hade träffat när jag hade skjutit. Jag klickar hem lite missions. Tar vi en ny daily. Deal DMR damage, destroy helmets, get AR kills. Demon damage fixar man ju förhoppningsvis. AR kills. Ja, det är bara spray. Get kills. Get 7 kills from over 50 meter away. Du, vi skulle ju dra... Ja, det får man göra som man vill. Hallå? Någon tröja över den där jävla kamouflerad. Just. Någonting. Ja, ska jag... Outer. Jag har inget som är... För här är ju tishan. Ja. Nej, man fick inte andra här. Helvete, jag vill ju ha något som är... Vintage Desert Combat Tunic. Om den där är ju bättre än... Spännande, då ser man ju inte tishan alls. Det är ju perfekt. Hemligt. Jag måste klicka på den också. Fan vad har den där, va? Så. Vad hade vi? Är det 45? Mm. Boll och kurva.
Yes. Ja, och kör. Är det 45? Det är också en sån där man inte hittar lika ofta längre. Utan. Ingen på kor. Ingen på dig. På morsk. Jag ser ingen på gatan tycker jag. Eller... Ja, jag har SLR och Mini. Vill du ha någon av dem? Ja, jag kan ta en av dem. Jag har bil, motorcykel, två bilar och motorcykel här. Tre bilar, okej. Jag låter de här husen. Tar jag motormopeden till dig. Yes. Jag har inte hittat några vapen. Bara pistol. Ja. Måste ligga något bra någonstans där. En vektor. Jag har komp och extended mag till den. Ja, extended mag med. Behöver du någon grepp? Inte till det jag kör just nu då, Mini och sådär, men jag kommer säkert att byta till någonting som... Yes. Jag ska fan sluta. Stänga dörren i ansiktet på mig själv. Två gånger också. Du manterar på riktigt. Sett lite dumt ut. Ja, men... Stånkar, ja det är det. Ja.
konstigt. Springer upp mot arméns bar. Vad sa du? Utan kar, ha? Arméns bad. Jag har låst upp någon skin för crowbar som ser ut som ett armé. Ja, ja, ja. Om du kommer hit nu så drar vi till Glattgolota. Yes. Ska man kolla klart. Ska bara. Så. Vill du ha håll oss? Nej, jag har säkert. Cirkel. Stolberg. Ska du ha bullet loops till karen? Ja. En till karen. Ja, oh, nej, det är... Det är 43 bandage. Jag funderar på varför jag inte fick in några grejer i väskan. Ja, SKS, jag vet inte, hette jag. Nej, nej. Vad fan ska jag ha för ammo? Jag plockar upp. Jag ska allt, det är det. Tack, stocken. Bullet loops, det vill du ha. Ja. Ja. Och extended SMG var det. Extended, jaha, den drog jag i banken. Han typ två tre stycken slängde jag i första huset, tror jag det var. Okej, okay, ja men då. Hämt bara. Mm. Vad fan, jag behöver någon, något att ta på. Jag här. Lägg en skara. Ja. Den får det bli. Toilet. Toilet. Fastna i allt. Där du är nu, det huset. Ja. Ja. Jävla bassa. Hittar du nu? Så, jag hittade 6-6 och suppressor till min SLR. Trevligt. Mm, vi får se om jag får använda det. 600 damage, en och ingen kill. Nej. Skulle jag ha bullet loops? Ja. Kommer de här. Så. 2x ligger där också, men det... Fan, nu ska jag, ska jag hämta det grepp. Slängde jag dem då? Det fanns en vert grip här någonstans. Fan, jag hade ju tumgrepp, ja. Två ja, först. Det som jag... Vill du ha ett vert grip? Jaha, vänta. Ja, det är bättre än ingenting, absolut. Tänker det för spray? Ta med. Ja, det vill bara åka. Här, tumgrepp så du kan slänga värtet. Förebyggande syfte.
då. Va? Jag tänker på cirkeln. Ja, Stolbergscirkeln. Full rulle då, hoppas jag tänker han. Ja. Tycker jag. Buske, Jesus. Den här har varit rädd för många. Snart är vi mitt i cirkeln. Eller vi... Det är säkert fint. Hur kör norrsidan? Jag tror det. Lotat här. Ja. Jaha. Kan det komma ett plan då? Så vi får en krej. Så vi kunde åka till nästa crate. Det var ju en bugg som jag körde förbi. Planen kommer. Syd. Du kanske släpper ut vid kusten. Droppar den på vår sida av berget sen i våren. Alltså, ljudet kommer därifrån, planen kommer där. Troligt. Oj. Oj. Inte mot mig, men... Nej, ta den! Eller gå ner och skjuta dem som tänker ta den i alla fall. Yes. Jag stannar på beachen eller här uppe på land, ja. Så tar du en båt och plockar den. För den är väl i vattnet. Ja. No. Ska vi se, hur blir det här någonstans? Jag kan pinga, vi ska se. Lite till höger om din ping.
jag ser den oavsett. Och då ligger en båt nere där också. Mm, det brukar ligga. Ligger ganska perfekt där. Tror jag. Ja. Jag pingar den nu. Mm. Där. Och så ser man kan marka den också. Nej. Här ser jag. Ja, ja. Det är inte långt ut heller. Jag tycker att det borde komma folk från kusten. Jag tänker att de som var, om det satt någon i gulhuset och hoppades på att de skulle få cirkeln, så borde de ha rört sig mot det här hållet hela tiden. Mm. Augen. Det kommer folk västerifrån. Någon skjuter västerifrån. Inte mot oss. Någon är rakt söder, men det är folk västerut. Skjuter på båten. På din? Ja, då måste jag ju pusha dem. Jag trodde inte de sköt. Ingen har ingen vart där. Västerut. Typ kusten eller skogen eller husen. Undrar om jag törs åka med båt igen. Jag måste. Det är jävligt att den här båten går sönder lätt. De är utanför cirkeln nu, det måste de vara. Nu kommer en motorcykel vid mig. Vänta. En motorcykel åkt förbi mig. Nej, han stannar. Nu är det. Men jag ser dem inte. Kan man gå upp här någonstans? Du. Ingen jävla aning. Kommer en motorcykel här med mig. Ser man att han åker härifrån. Men att jag inte ser dem. Så tänk att de är. Nu kommer en bil. Nu flyttar de på sig med bilar. De åker uppåt. De bytte position helt tror jag. Ja. För att de hade skjutit så mycket där. Men du överlevde? Yes. Kommer motorcykeln här. Fan. Med bilen. Motorcykeln kommer emot, du hör han. Bilen också, de åker där nere. Efter kusten? Eller? Nej. Nej, backen här nedanför dig. Okej. Okay. Men. De letar efter mig. Mm. Hur långt bort är du? Jaha, du är ändå där. Fan, jag trodde du var här. De borde få en ny dropp nu och leta efter. Ja, de måste stanna vid huset. Ja. Ja, jag är på väg mot dig. Men... Ja, du drar. Härligt. Om vi lyckas komma upp här sen så har vi... Du borde kunna köra rakt upp mot mig. Jag ser dem här på taket och där. Jag skjuter sen deras... Men ursäkta, kitar du eller? Hur fan kan han ha hört mig? Eller det gjorde han kanske.
Och det kommer att ringa mig snart. Han kan ha sett mig. Din lilla jävla... Yes, fuckade upp dess motorcykeln. Ja, ah, jag ser den på kortsidan. Vad fan, den här gick vi in igen. Jag tror vi ska dra nu när det väsnas. Men jag vill poppa däcken på deras gröna. De har en bugg och en motorcykel. Bugg fixad. Ny cirkel. Ja, jag har tagit han tre gånger. Står han kvar? Ja, det gjorde han. Taggade igen. Så, nu har jag poppat däck. Alla deras fordon är poppade. De verkar springa höger mot... De har släppt de där bilarna. Ja, här står en bil, eller vad det är, som de inte vet om. Ja, då ska den poppas. Nej, men du, det är ingen, det är hindra. De springer ju nu bara. Vi borde hålla koll på när området. Vi har ju folk rakt ovanför oss. Jag vill se var de här grabbarna tar vägen. Det är tre pers. De rörde sig högerut. Har de hittat en ny bil? Nu är han på buggen. Nej. Sen. Här ligger en crate. M249 och hjälm och sitten och grej. Oj, nu sköt han mot mig. Nu har han sett mig. Vänta in. Ta till dig i västern och hjälmen. Ja. Men de här grabbarna nu. Det kommer en ny crate på dig. Får jag ta den? Ser jag. Vänta. Får jag bara låta, du kan ta grejerna. Jag vill bara ha mission. Alltså... Naugen. Hade du något kvar i den här? Så. Nu har vi ju folk uppe i ryggen nu. Ja, de här ska vi ta. De som ska in. De är ju fucked. Vi bara tittar emot dem och skjuta dem. Ser du dem? Nej. De måste springa in mot oss från Kamersk. Ja, där. De är inne i Kamersk. Ja. Där såg vi. Jag tyckte, ja, han är på väg, en ute på vägen. Och gå höger. Ska se om jag kan gå hit då. Ja, de försöker ta vägen, ja. Ja, då är de snart safe. Ser någon här nere som ska pusha dem. Vi ska skjuta ner ryggen. Jag såg blod och såg ingen där krypen. Jag försökte också. Det är en kille vid stenen framför, bakom han som kryper framför. Nu vi har uppe i bakryggen här. Bakryggen, ja. Alltså det är ett annat team som pushar de här som vi vill ta. Men vi kommer, det är nära nu här bakom. Nej, det är cirkeln. Där kommer de. Nej, där uppe. Där är production. Jag har folk här nere så. Uff, jag träffar. Knocka en. Sprang från blå kommer.
på röd. Det kommer någon jävla moppe här vid mig. Cirkeln är här borta. Mm, han kommer. Jag har lite koll på. Det kommer en motorcykel här någonstans också, precis. Här nere är det smokat nu för den här killen ska... Han är i cirkeln utanför. Är det du som kommer att springa? Ja. Min ping i smoken, har du en kille? Ja, inte. Jag vet inte om han är höger eller vänster. Han blir utpushad nu, då ska vi skjuta han. Nu försvinner ju smoken för honom. Han håller på att lota sina kompisar bara. Han kommer att springa typ. Han ska vara i sista smoken. Jag skjuter ut. Var fan försvann han? Kanske sprang. Men han har gått höger eller vänster? Ryggen. Okej. Okay. Nej. Han på mig här. Ser han, det är lugnt, det är lugnt. Kom. Vänta, han kommer dö i cirkeln, han kommer dö i cirkeln. Låt han dö i cirkeln. Så tar jag upp det sen, han har dött. Så. Han är kvar. Ja, det var någon jävla sköt på uppifrån. Nu har vi dock, eller har jag gjort ljud ifrån mig så folk sköt ju mot honom typ, tror jag. Kan man gå ut och lota han eller han fucked? Alltså jag undrar om den där snubben kom in. Oh, oh, vart, vart? Längst upp på ridgen. Okej. Okay. Alltså här borta på den där kanten där. Mark eller pick? Oh, ja, okej. Okay. Ja, ja. De har full koll på oss. Ja, ja. Ja. En på vänster, en flanka vänster. Vitröd. En och. Mm. En kille pushar oss. Som sagt. Fan. De är fullt team också så de kommer ta hem det. Misstänker jag. Oj, en av dem var ute och lotade det blå. Fick han något? Oj, kul för dem. Kolla, har man ju gjort någon mission här va? Damage. Tre första i till så. Progression, loot items från care packages. Nu ska jag göra headshotta folk. Ja. Oj, ett par schyssta. Flag. Ett par schyssta shorts. BRB. Ja.
Jaha. Blir det här då? Kurva. Ja. Ser så ut. En kille med dig, en kille med dig. Så når du två längre bort, upp typ på maskinshus eller vad fan det är. Bailarna. Ja. Om jag inte får en digel nu, då blir det åkav. Ja, just det. Okej, har du inte spånat någon loot på bollen? Jag vet inte, bollen har chanserat, tror jag. Men gå in, gubb. Och utanpå var det i stort sett ingenting. Men jag fick en SKS. Nej, magget i DP'n borde man kunna skicka iväg sen. En disk. Skada man. Så här. Tror han jagar dig idag? Ingen av. Jag säger så här, ska vi pusha honom eller ska vi inte pusha honom? Ja, jag kan prova. Ja, jag har en beryllar. Vås. Jag har ingen sikte, men jag... strids så är inte så jävla noga. Jag tyckte det såg ut som att han landade gulish, men det kan vara helt fel. Svängde han tillbaks. Jag såg inte. Men... han borde ju ha lootat klart övre delen nu. Han har lotat den övre. Frågan är ju vart han går sen. Vänta, var han inne i garaget? Stängde han precis garaget? Botten. Nej. Okej. Okay. Kan han inte ha gjort. Jag tror jag såg något annat genom fönstret. Klossan en ruta. Ja, det är inte så. Han kan inte ha garage. Ja, han är på nedre del. Någonstans. Så man ser. Det börjar regna. Jag tänkte att de steppar något. Han är i huset, ja, det här, maskinhuset. Ja. Yeah. Ser han mig så här, fuck. Han kan ha sett mig, nej.
Han är på andra våningen i maskinhuset. Han har inte sett mig. Han kommer ju komma ut från det här som helst. Han kommer hoppa från balkongen. Boom! Kommer hans kompis så smart. Jävla grej. Han har nog gått på oss. Jo, då har han en kar, en M4. Måste flytta. Hans kompisar kommer ju komma syd-sydväst. La 3x. Ja. Nej. Måste jag. Som sagt, hans kompisar kommer att komma syd-sydväst. Antingen så springer vi tillbaks till bollen. Fort. Mm. Det var så vackert. Han landade. Jag fick ett staket. Mitt i siktet. Jag brände sönder och så... Måste jag träffa han perfekt. Jag trodde jag skulle få göra ett omtag med att sluta skjuta. Ja. Han föll ner det. Mm, så där kan det gå. När bjuder vi på? Kan sitta och späcka sina kompisar resten av matchen. Någon som är arg. Förhoppningsvis. Precis. Jag tror inte det finns någon bil här nere, men den kan jag ha missat när jag sprang. Ja. Behöver du nog 9 mil eller 5,56? Om jag behöver? Nej. Mm. Nej, jag har fan så. Det brukar ju stå en bil här någonstans. Fan är den då? Ja då, vi har den framme vid vägen. Säkert folk på Gatorpress som har gått upp hit sen va? Ja. Eller är vi döda nu? Men för... Du välte bilen, blir ännu bättre. Det regnar också, det är perfekt.
Ja, vi stannar väl här. Vi står här. Då tar vi hus. Det är lotat. Det är lotat. Planen gick väl typ över här också. Ja, jag visste bara att folk hoppade här. Eller har de hoppat shooting och sen gått upp hit? Jag har 25 bandage, inget first aid, 5 boosts. Ja, samma. Ja, eller jag har 2 boosts här. Men jag har, nu har jag 25 bandage. Han hade inte lootat en sån där disklåda. Nu skjuter de, hörru. Kom en bil. Bil. Ut och kötta den. Så att vi inte står still. Det är slut. Taskigt. Nu borde vi dra. Ja. Lota lite. Lota, lota, 4x. Ge mig västjäveln. Ge... Vad är det här? Varför kan jag inte ta upp? Fan vad de bjupplar på grejer. SLR finns. Jag måste medda. Jag går in och medda. Kommer tillbaks. Fel på min ryggsäck. 3x, 4x. Ja. Det är bättre hjälm och bättre väst. Det var ju någon som ramlade ur också. Ja, ramla. Vi påstår att jag sköt ur kan kanske. Man killsar det. Jaha, där borta. Tog du 3 eller? Ja. Oh, jävlar. Ja, då var det ännu bättre än vad jag trodde. Jag trodde alla var med fram tills... Ja, nej, jag tog en som stack ut huvud ur bilen. Sen tog jag en som... Var det bra att de satt i hörnen allihopa också? Ja. Ryggen. Där kom den. Ja. Jättenära mig. Fitta. Oh, här är han. Ja. Satan. Ja. Fan, synd. Det var en full squad som kom. Så fort de hörde det där så kutade de. Girigt. Ja. Fan, jag hade hoppats på att jag skulle fått skjuta av honom. Destroy helmets. Levela upp M4.
nu blir det kältropp. Ja. Det är lite action på shelter ibland också, det är kul. Ja, absolut. Lagom action. Precis, det var det. Alltså det är helt okej att man får loota i fred. Sen har jag inga problem med. Sen vill man ju döda folk. Men jag vill inte hoppa tillsammans med någon och se han plocka upp bössan framför näsan på mig. Nej, och sen då är det ju standard, man får aldrig någonting. Ja. Och så är det, känns för, det är för mycket lotto. Det, jag gillar inte det. Jag förstår inte riktigt poängen med det. Folk med oss. En. Ja. Och resten kör käll. Jag tar kort han viker av, han viker av. Han tar huset. Ja. Lota. Jag tycker i alla fall att det är farligt att försöka ta han på huset. För att det blir öppet. Ja, det är lite knepigt. Jag lägger in kar. Jag kan ta en brud. Vart är kar? Min kar. Ska du ha 3x? Ja. Vart får karen? Eller så, jag såg fel, det kanske var en shotgun eller något då. Ja, jag trodde du gick fram. Det ligger en DP här. Nej, så. Och. Ja. Vad har du för vapen då? AK. AK. Okej, okay. Vill du ha 4x? Nej, 3 då. Kan man ju spraya igen. Ja, de lär ju pusha oss. Eller, de borde pusha oss. Kör en liten lov. Ofta kommer de ut på den här bortre här. Har jag märkt. Excel-arken. Ja. Det är nog en full skad, det är bara att en tog husen och så har du 3 uppe på kälter. Mm. Det kan räcka att vi går runt så här, ja, så kanske de inte ser oss. Jag ser, han springer upp mot kälter. Där borta. Ja, jag har inga... Jag vill inte skjuta med den. Nej, jag säger bara att jag ser den. Han stannar och tar hans hos oss. Säkert. Men om vi fortsätter upp och så går vi och kampar den här. Det kan ju fortfarande vara dolda. Och han springer och hoppar och tittar mot oss. Ja. Då har han väl talat om det för kompisen. Det hoppas jag. Men... Shit, ska vi... Jag ser att en av dem är... En springer rakt emot. Han sprang rakt bort ifrån oss. En snubbe. Och jag vet inte om alla de flyr. Jesus. En snubbe sprang rakt västerut mot honom, tror jag.
Ja, där springer de. Mot på vägen. Ja. Många. En ser jag. De tar en bil. Ska han komma tillbaks och hämta? Han kan ju vara själv också. Men vad är resten som var på kältet? Och vilket hus gick den här snubben till bilen? Jag tror han är borta på den där. Ja, det här vart ju lurigt. Mm. Helt lost. Jag trodde det hoppade tre pers på kältet och han på husen. Sen så såg jag ju en kille springa emot honom. Nu tar han bilen och drar. Se om han kommer till mig. Han åker ner till farm, tror jag. Han har stannat. Vi kan jaga dem. Jag tror att de är farm eller på gul. Ja. Om vi går här ovanför. Om vi går gul så kommer de ju dit. Precis. Om de inte redan är där. Eller drar de bara förbi. Nej, de stannar ju. Här, de var på Harry Potter. Han är framför mig här. Han är ensam. Han ser ensam ut. Kommer en bil. Okej. Eller var det den? Jag hörde bara lite grann. Den här snubben tror jag åkt, kanske åkte till gul nu. Jag tappar han. Gul eller den där gul. Mm. Jag vet faktiskt inte. Det är en bugg här som vi kan ta. Hänger din bassa i luften. Ja, det är väl bara ta och åka. Ja, jag har inga meds alls. 10 bandage. Vi lotade ju aldrig något. Jag jagade honom. Se om det ligger något här. Ett väst.
här tycker jag det blir lurigt. Mm. Vad är det för plan? Planen var kurvan i ett varv. Det känns tryggt då. Ja. Okej. Okay. Fan vad sen. Dagen är bil. Hört oss redan så. Oh, låt. Deagle, fast den gäller ju inte nu, fan. Mm, jävlar vad jag hittade Eagles. Nu ska man ha R45-man. Ja, den ska man ha. Mini 14. Ja, vad blir det? Ja, 3XL. Det är bra för mig. Jag har redan ett sån här 2x på bryllen. Ska jag ha ett red dot på den? Ska ha haft lite mer 556 sen senare. Oh, en digel. Jävla passan. Ta med mig för att känna lite. Och en bison, den kanske man ska ta och ställa. Om det blir ingen missions på, eller det kanske blir för dig. Har du gjort, då har du redan gjort de där första. Ja, jag behöver ju skada folk med bison. Jaha, ja. Okay. Behöver du half grip, thumb grip, tack stock. Half grip. Då är 9 mil jag ut efter. 4x är inget du. Nej, jag har 3, 6. Jag kanske ska ta 4 istället för 3. In. 9 mil ligger här uppe. Men det var 5,56 du behöver. Ja, det är också. Här får du 4x. Half grip slinger där. Just det, just det. Toma. Vi har fått ny cirkel. We got to go. Har du någon first aid där? Ja, ett. Vi borde ju hämta den där bilen vi krockade med. Osäkert. Här har de inte låta, eller? Nej. Åh, oh, red dot, tack. Jo, här är du låta. Ja, jo, precis där. Jag har inte tagit den där. Vi tar buggen till bilen. Oj. Vad lärde vi oss förra gången? Det var ingen vidare på rökt. Ja, det var ju, det satt ju redan folk där, det var det. Mm. Prova en gång till. Det är någon som sköt en flare någonstans.
Där. Här har du ju mitten på gruvan. 305. Ta vattnet. Dumpa den i vattnet och sitta och kampa. Då är vi i mitten. Ja, prova. Vad är flären? Du åker säkert emot den. Ja, 345. Kolla dubbeldropp vänster över Jorgo. Folk på berget. Jävla kurva. Götka norr. Ja, jag tänker, nu är det husen här höger. De är ju... Ja, vi dumpar den i natten. Kommer få hela ruins så ser vi. Skit där, vänster, så är det smalt. Så. Så håller vi... Skönt snorret. Borta vid containrarna ligger det ju... Där ligger en crate. Ja. Yeah. Och kolla cirkeln, de kommer komma. De där som är norr om oss kommer att springa, vara tvungna att springa över här strax. Vi har dock ingen bra utgångsläge sen när vi ska ta oss in. Kolla, det ryker för fan. Står en kille där? Ja, uppe där på ridgen. Nej, det är en blomma. Nej, nej, nej. Han har gömt sig. Du... Ja, nu såg jag. Ja. Han har tre hjälm. Mm. Han måste simma snart. Och när han måste simma, innan han måste simma, innan han går ner i vattnet, när han är öppen. Fuck dem där. Vi är gul mot... Ja, du fattar. Mm. Vi ska se när han på toppen. Han står där och han står still också. Nu kommer han emot oss. Oh, han fick en träff. De träffade han. Är det samma gäng? Det är två stycken som jag har. Är det de du tänker på? Nej, jag tar den inte. En kille med vit jacka. Ja, ja, det är en annan, det är en annan. Det är två till bortanför den. Ja, det hoppas jag. Men det är den snart. Vita. Men du kan vänta, han kommer... Han kommer ju dö. Nu tar jag han då. Så, han är nog. Nu väntar vi in. Skjut inte av. Vänta in hans kompis. Nej, men det är inte han. Det är hans kompis. Okej, okay, okej. Okay, okay. Låt han krypa där, sen ska vi se. Jag simmar över andra sidan. Han var, vet du, ovanför han, typ här. Ja, han kommer ner nu. Han kommer ner nu. Vänta, vänta. Låt han. Jag simmar. En ressa nu. Knocka han också. Nu är det två knockade där. De har en till ovanför. Han kommer ner nu mot han som har pants. Fula pants. Han springer ner. Han går höger. Han kan ha sett mig. Nej. Han är ovanför honom. Nu kommer han. Put. Ta upp han. Nej, nu är han inne i röken. Nu skjuter röken. Jag laddar om, ta han. Grymt, grymt, de är döda med det. Men nu vet du att folk kommer ju komma från... Folk är ju på gul. Mm. Så... Bra, ja. Fan vad surt för dem. Liksom, vem sitter här nere? Nu är jag sugen på att gå mot bron för att ta
tagjul när de ska ut. De sköt mot mig. Ja, det är ju containern. Ryggen. Helvete, du ska skjut tillbaka. Mig, skjut mot mig. Han är inte precis ovanför dig. Jo. Precis ovanför dig vid stenen. Sten, ja. En är på stenen, men en är vänster. De kommer ju bli pushade strax. Då får de springa. Tagga en av dem, vänster om stenen. 10 meter vänster. Tack. Jag är kört. Guld till mig. Eller containerna. Han kvar vid stenen. Jag är där. Nej, det var han. Ingen aning. Grejen att du har den i ryggen nu också. Mm. Luften då. Där. Höger. Han står upp. Springer för fan emot dig. Mot två. Tre till och med. Du, det där får vi vara sista. Mm, det skulle jag säga. 84 av 500 med bisan. ta imorgon. Mm. Your boots hit the ground. Entered buggy. Damage given. Damage received 0. Sen combat engaged. Det var bara... What? Damage given, damage received. Jaha. Ja, jag har sköt mot dem som var ovanför dig. Och sen så vart jag skjuten i sidan. Mm. Kul för dem. Mm. Hej då.